Ja, god morgon och varmt välkomna hit till CSN och Kronofogdens seminarium som vi har benämnt Skola, skolk och skulder. Vi på CSN, vi betalar ut pengar till ungefär 320 000 gymnasiestuderande varje år. En del av dem får sitt studiebidrag indraget på grund av att man skolkar. En del av dem som får sitt studiebidrag indraget, de kan få ett återkrav av oss, ett beslut där man ska betala tillbaka sina pengar. Det här återkravet hamnar ibland hos våra vänner på Kronofogden. Vi ska prata idag om en uppsökande verksamhet som vi har bedrivit tillsammans och som har gett goda effekter i den här kundgruppen. Med oss idag är Lena Munter, kontorschef på CSN i Sundsvall. Karin Weins som jobbar som kronofogde i Umeå. Sen är vi extra glada för att vi har med tre stycken nybakade studenter även. Ja. Amanda Söderholm, kan räcka upp handen. Där är dig. Ulrika Slotte och Emily Karlsson som ska hjälpa oss att få lite mer input hur man ser på det här i den kundgrupp som vi pratar om. Upplägget för seminariet, det blir så att vi kommer att först lyssna på ett radioinslag som Ekot körde om den här satsningen i våras. Sen kommer vi att ta vägen tillbaka och grotta ner oss i lite grann i samarbetet och förutsättningarna kring det här. Och så ska vi avsluta lite grann med att diskutera de här frågorna. Ni i publiken är förstås varmt välkomna att vara med oss i den här diskussionen och ställa frågor under seminariets gång. Efteråt så finns det möjlighet till kaffe och macka här nere i tältet utanför. Då ni gärna får prata med Lena och Karin och tjejerna här. Och med mig också för den delen. Inga problem. Om det är så att vi har några frågor kring det här. Men nu tycker jag att vi börjar med att lyssna på Ekots inslag där man då intervjuade en ung tjej som hade fått eller som var i den här gruppen och där man berättade lite grann om de här effekterna. Vi kör. Det jag skulle vilja få fram, det är ju verkligen två grejer. Det ena är ju att ta kontakt med oss om du har problem. Det är ju det ena. Och nummer två är egentligen svara när vi ringer. I allmänhet är det framförallt unga personer som hamnar i problem hos kronofogden på grund av studieskulder. En högre andel är kvinnor och personer med en lägre utbildning. Sedan oktober förra året har CSN därför i samarbete med kronofogden satsat på att ringa upp alla förstagångsbetalare upp till 25 år som fått flera påminnelser utan att betala. Under oktober, november och december förra året handlade det om 261 personer. Men bara 121 svarade i telefon, säger Lena Munter, kontorschef vid CSN. Tyvärr så verkar det kanske vara en trend i samhället överhuvudtaget att man inte svarar på okända nummer. Men det är ett problem för oss naturligtvis att vi knappt når hälften av de personer som vi verkligen skulle vilja nå. Ekot får kontakt med en 21-årig ung kvinna i Skåne, vi kan kalla Angelica. Hon vet inte om CSN försökt nå henne då hon saknade telefon i november. Nu, det som har gått till Kronofogden ligger på 2300, tror jag. Alltså det känns jättesurt just för att jag har inte haft en inkomst varken under hösten eller den här våren. Så att jag har inte haft någon möjlighet att betala det alls. Känner du att du har bra koll på vad det innebär att ha en prick hos Kronofogden? Nej. Utan det har jag fått, för då har jag fått ringa kronofogden och fråga vad det här innebär för mig. Om det finns någonting jag kan göra. Just för att det är inte kul att vara 21 år och redan. Liksom, för jag kommer få massa svårigheter nu de här kommande åren. Kontakten är otroligt angelägen, menar Lena Munter vid CSN. Som ser att många de ringer är myndighets- och betalningsovana. Nu ser de också tydliga skillnader i hur det gått för de som inte nåtts och de som blivit erbjudna hjälp över telefon. De personer vi har haft kontakt med, i de fallen så är det 8% som överförs till kronofogden. Medan man i de ärenden där vi inte har lyckats få kontakt med kunden, där överför vi 53% till kronofogden. De här resultaten gör att CSN nu fortsätter sin satsning permanent. Och från och med mars nästa månad även kontaktar alla vuxna i den här gruppen upp till 29 år. Men man funderar på att även skicka textmeddelanden och att smsa eller skicka mejl tror också Angelica skulle fungera bättre. Nej, jag får själv lite ångest när jag inte vet vem som ringer eller vad det ska handla om.
Så det tror jag är ganska likt för många. Då är det också mycket enklare att ignorera och att skjuta sig ifrån sig. Ja. Ja, där fick vi höra lite grann av Angelica också som var en person i den här kundgruppen. Karin, Kronofogden i Umeå, du kan väl berätta lite grann för oss om bakgrunden till det här samarbetet som CSN och Kronofogden bedriver. Vi kan koppla lite grann till diskussioner som förekommer i media och samhällsdebatten. Så är det ganska vanligt att man pratar om skulder i förhållande till konsumtion. Men det finns också andra risker. Och tittar vi i våra egna register så ser vi att det är väldigt vanligt att man har skulder till offentlig sektor. Och vilka skulder pratar man om då när man säger offentlig sektor? Ja, då pratar vi om radio- och tv-avgift. Vi pratar om felparkeringar, fordonsskatter, studieskulder, underhållsskulder. Den typen av skulder. Och CSN är då en myndighet som en av dem som lämnar in flest ärenden till Kronofogden. Och under åren så har ju CSN och vi haft ett bra samarbete i olika frågor. Men i 2013 så beslutar våra myndighetschefer att det här samarbetet ska bli permanent. Och då började vi i projektform 2012 och idag så har vi det här som en löpande verksamhet. Och syftet med att samverka, det har ju hela tiden varit att vi ska få en mer effektiv verksamhet och vi ska ge våra kunder bättre möjligheter att betala i tid. Och målet, det är också tydligt. Vi ska förebygga onödig skuldsättning. Det vill säga vi vill att färre obetalda studieskulder och återkrav ska hamnas hos Kronofogden. Mm. Hur har det arbetet gått till rent konkret och rent praktiskt? Ja, rent praktiskt då, så var vi ju tvungna att under projekttiden börja med att kartlägga vilka samverkanspunkter vi kunde se. För det visste vi ju inte från början. Och det vi gjorde då det var att vi intervjuade våra egna medarbetare. Vi intervjuade våra kunder och vi analyserade statistik. Och ganska snabbt så stod det klart att vi myndigheter vi vet alldeles för lite om varandras verksamheter. Så vi på Kronofogden vi visste inte så mycket om vad kunden hade varit med om hos CSN. Och CSN visste inte så mycket om vad händer sen då när kunden hamnar hos Kronofogden. Och vi hade då en tendens att vi bollade kunder mellan varann. Så ringde de och frågade, ja men jag skulle vilja ha en betalningsplan. Ja men fråga CSN. Och tvärtom, om kunden ringer till CSN, nej men det kan du kanske få hos Kronofogden. Och det där är ju inte särskilt effektivt för vad blir en kund. Det? Ja, vad blir det? Vad händer med kunderna i ett sånt läge, Lena? Ja, man blir osäker på vad som gäller naturligtvis. Och vem det är som kan fatta ett beslut om betalningsplan. Och klockan tickar ju hela tiden också när det gäller när skulden kommer. Så att det är ju inte bra. Vi måste ju veta vem som gör vad. Och vad kommer vi fram till då? Rent jo, konkret? Då börjar vi att genomföra studiebesök hos varann. Det vill säga handläggarna besöker varandras verksamheter. Och vi har också lite djupare diskussioner då i handläggningsfrågor. Så att man verkligen får klart för sig vem kan göra vad hos myndigheterna. Sen har vi tagit fram då en gemensam frågor- och svarlista. Och den här ska användas när kunden tar kontakt. Och det innebär att vi vill att kunden ska få ett tydligt, enhetligt svar när han eller hon ringer, oavsett till vilken myndighet man ringer. Och det här tror vi då minskar risken för att hamna då i en onödig skuldsättning. Sen så hittade vi också riskgrupper när vi gjorde våra statistikanalyser. Och vi hittade en riskgrupp där vi bedömde att konsekvenserna att hamna hos Kronofogden blir särskilt stora. Och vi bedömde också att här skulle ett förebyggande arbete få störst effekt. Och det är den gruppen vi ska berätta om idag. Och det är då unga personer, 18-20 år, som går på gymnasiet.
Och de får sitt studiebidrag indraget. Och de får också ett krav att betala tillbaka det här till CSN. Så att sammanfattningsvis då, vad vi vill åstadkomma med vår samverkan, det är att färre unga som Angelica i radioinslaget ska hamna hos Kronofogden. För det är jättetufft att starta vuxenliv med betalningsanmärkning och skulder. Och vi vill att fler unga ska få bättre kunskap vad man har för rättigheter och skyldigheter när man har skulder. Okej. Tjejer, känner ni till vilka rättigheter och skyldigheter man har kopplat till det här? Vad säger du, Amanda? Jag tror att vi ungdomar kanske inte riktigt har fått reda på eller vet och är medvetna om att vi kanske att våra bidrag från CSN kopplat eller att ni har ett samarbete med just Kronofogden. Eller jag tror jag själv inte riktigt var medveten om det eller vilka konsekvenser som verkligen blir till. Ja, just det. Hur, vi pratade lite grann för, ni känner eller ni själva, ni hade inte fått studiebidraget indraget, men hur går diskussionen ute på skolorna kring det här med närvaro och skolk? Kan du berätta lite grann om det? Ja, framförallt så, precis som Amanda sa, så jag hade inte heller någon aning om att ni samarbetar. Men det som många av våra vänner, diskussionerna som går i skolan är väl att kan jag resa iväg? Kommer mitt studiebidrag bli indraget då? Och då väljer man framförallt att vara kvar i skolan. Såklart, det är klart att det är bra. Men jag tror att man missar chanser att uppleva annat på grund av att man är rädd för att studiebidraget ska dras in. Mm. Det tycker jag är väldigt tråkigt. Mm. Emily, något som du vill tillägga eller? Nej, men sen vad jag har varit med om, det är väl mer det här att jag som har väldigt lågt immunsystem, det är ju så här, jag vet inte om jag vågar vara sjuk och stanna hemma på grund av det, så man går till skolan trots att man har lite feber och sånt där, bara för att man blir lite så här, nu har jag varit sjuk lite för mycket de här dagarna. Så. Men då kan jag ge ett glädjande besked. Sjuk får man vara, då får man behålla studiebidraget ändå. Lena, ja, hade vi en fråga? Förlåt mig. Nej. Ja, vi lånar en mikrofon där, precis. Vi hör vad vi säger. Perfekt, tack så mycket. Hej, jag heter Lasse Åklund och jobbar på individuella alternativet här på Visby gymnasiet. Vi har ungdomar som har blivit av med sina CSN-bidrag. Ja. Nej, min fråga var så att säga, ni ungdomar, när ni började så var ni 16 år, va? En del ungdomar har ju till och med barnbidrag fast de går på gymnasiet. Men då hade ni ju studiebidrag som gick till vårdnadshavare tills ni fyllde 18 år. Om man då så att säga har skolk i början på skolgången, är det som när man köper fotokatalogen, att den följer med ungdomarna när de blir vuxna? Ja, alltså skulden, om man säger när ungdomarna är 16 till 17 år, då betalas bidraget ut till förälder. Och blir det tal om ett återkrav, då går det till föräldern. Så ungdomarna blir aldrig inblandade i det. Men däremot, när studiebidraget betalas ut till dig som 18-åring, då riktas även återkravet till dig som 18-åring. Så funkar det. Vi ska gå vidare och berätta lite grann om hur den här processen går till. Lena, du kan dra den bilden. Och det är då vi tycker just det, att konsekvenserna blir ju stora då när du har fyllt 18 år och tar emot pengarna själv och också riskerar då att få ett återkrav som du blir betalningsskyldig för. Kan också lugna tjejerna där att när det gäller skolk just så är det ju så när skolk då räknas som att man har varit frånvarande utan giltig anledning. Så sjuk och åka på semester kan man få om man begär ledigt för det. Annars går det lite kort till så här att är man borta då så är det skolan som bedömer om det räknas som skolk eller inte. Och du kan bli av med studiebidraget då. Man blir varnad också. Skolan varnar ju innan man skickar rapporten till CSN. Men annars går det en rapport till oss. Och vad vi gör då är att vi skickar ett brev där vi talar om att det här har skolan rapporterat. Man har då några dagar på sig att reagera på det. Och ta kontakt med skolan om man tycker att uppgifterna är fel. Den här kommuniceringstiden så kallar det för är ju kort. Och det är ju just för att försöka förhindra att det går ut felaktiga belopp som man sen kan bli återbetalningsskyldig för. Efter de där dagarna så stoppar vi betalningen och
och vi får ett frånvarounderlag ifrån skolan. Och det är det underlag som styrker då frånvaron som vi sedan kan utreda då om eleverna har fått ut för mycket pengar eller inte. Om vi säger att ja, eleven har fått ut för mycket pengar, så kontaktar vi ju eleven då igen och berättar om det. Och man får då ett återkrav i de fallen. De här beloppen, om man återgår till studier, så kan ju de beloppen då avräknas av kommande utbetalningar. Men om man inte har några kommande utbetalningar att få, då får man ju det här återkravet då som man blir betalningsskyldig för. Perfekt. Och hur ser gruppen? Vi har ju pratat lite grann om gruppen också, men vi ska ta och beskriva den lite grann. Vi ska titta lite grann först hur många vi pratar om. Ja, precis. Och tittar man på förra läsåret då, så var det 324 000 som befinner sig i gymnasieålder som får studiebidrag. Och av dem så är det 6,5%, ungefär 21,5 000, som också får sitt studiebidrag indraget på grund av skolk. Ungefär hälften av dem får också ett återkrav. Alla får ju inte återkrav, för ibland hinner vi ju stoppa då betalningen så att det inte går ut felaktigt. Men ungefär hälften får ett återkrav från CSN också. Och av dem sen så är det ungefär 19% som överförs till kronofogden då, för att man inte har betalat det återkravet. Det är den kundgruppen då som vi pratar om. Ja, som vi vill nå. Jajamän. Jan, du ville ställa en till fråga. Ska vi se. Om du kan behålla den där, Boel. Jag hoppas det är fler än jag som ställer frågor. Jag bara tänker det här återkravet, för vi har upplevt att många, eller en del av våra ungdomar har alltså blivit av med sitt studiebidrag. Och sen det här du säger, att de får de ett meddelande om att nu kommer vi kvitta det mot nästa månad. För våra ungdomar har varit jätteförvirrade. Vadå? Ja. Jag har inte fått den pappen. Får de papper på det? Ja, man har fått meddelande om det. Okej, då är det ovana vid ekonomiska rapporter. Så kan det vara. Ja. Toppen. Har vi rätt ut det också. Då ska vi se. Den här, vi har ju pratat med kundgruppen och haft lite orienterat oss. Och då har vi fått en liten bild av de här personerna med 11 200 som får ett återkrav. Hur ser de ut? Exakt. Lite generellt sagt så här då, så är det ju så här att de flesta bor ju fortfarande hemma. Många uppfattar ju studiebidraget som en månadspeng. En förlängd månadspeng. Man är ganska van vid att det är mamma och pappa som fixar det mesta hemma. Man kanske har sommarjobbat och fått någon inkomst någon gång, men har ju sällan fast kontinuerlig inkomst. Man har aldrig betalat en räkning. Man har inte fått någon räkning. Man kanske har mobil själv, men den räkningen går ju oftast till mamma och pappa, och mamma och pappa betalar den. Det här kan vara den första skulden som man får i sitt vuxna liv då. Och har inte haft anledning kanske att ha så mycket kontakt med myndigheter, och därför kan det vara ett stort steg att själv ta kontakt med oss och ringa när man har fått en skuld då. Och sen har vi den här sista punkten också, som jag kommer att berätta om lite senare, som är ett hinder för oss då. Det är just den här vanan eller ovanan då att inte svara i telefon om man inte känner igen telefonnumret. Tjejer, Emily. Svarar du på okända nummer? Nej. Nej. Jag är också lite restriktiv i den delen. Har du betalat någon räkning? Nej, det har jag inte. Det är mamma och pappa som har gjort det hittills, eller? Ja, det är ju så. Ja. Hur är det med dig, Amanda? Nej, jag är faktiskt väldigt van med att betala räkningar. Jag vet inte om jag är en av få eller om jag är en av många, men jag är jättevan med det. Och det har alltid varit, jag tror jag har varit sedan jag var runt 16, att mina föräldrar upplyst mig om det. Så jag har alltid varit medveten om det och betalat mina räkningar. Ja, just det. Hur ser ni på studiebidraget då? Är det som en månadspeng eller? I början tror man att det första studiebidraget man fick, tror jag man blev så här glad om det var extra pengar, det är alltid kul att få. Och då kändes det mer som en månadspeng, och sen finns det visst, om man jobbar lite extra så blir det ännu större bonus. Mm. Men jag tror folk kanske inte, eller vi ungdomar, att folk kanske inte prioriterar det som man borde göra. Ulrika, hur är förhållandet till mamma och pappa? Är det de som sköter all ekonomi för dig, eller har du ansvaret själv? Jag har fått börja ta mycket mer ansvar nu när man har tagit studenten. Och det tror jag att många av mina kompisar också får göra. Men jag tror också att det handlar om att man inte har kunskap i, alltså från skolan. Jag tror att det är skolans ansvar att lära ut hur man
han tillhandahåller sina egna ekonomiska tillgångar. För det är där jag kan känna en stor brist. Jag vet inte hur man betalar räkningar, för jag har aldrig gjort det. Det har inte varit mitt ansvar, om man kan säga så. Så jag tror att det ligger till stor grund för varför det är just det som ni visar här uppe. Mm. Okej. Stort tack! Absolut. Boel, vi börjar längst där nere, så ska du få komma in sen, Maria. Hej, jag vet inte om ni kommer in på det här sen, men det finns ju ett förslag om att studiebidraget ska betalas ut direkt till ungdomar från och med 16 år. Så jag var lite intresserad av vad ni tyckte om det, och få det direkt och inte till föräldrarna, och i sådana fall om CSN har funderat på någon speciell informationskampanj runt det, eller Kronofogden. Vi börjar med tjejerna. Jag tror att det verkar som en ganska bra idé. Just för då får man lära sig redan första året i gymnasiet att det här är mina pengar. De går till mig och jag måste ta ansvar för vad jag gör med dem. Sen tror jag också att det kan vara, då känner man redan från början att vad kul med lite extra pengar. Så det kan ju vara både positivt och negativt. Men jag skulle nog uppskatta att få dem direkt till mig. Mm. Det du hänvisar till, det är ju den här studiehjälpsutredningen som regeringen har tillsatt och som har lämnat sina förslag och som nu är ute på remissrunda. Och där så ska ju båda våra myndigheter lämna in remissvar, och den remissomgången är i princip färdig nu. Kan vi säga någonting? Karin? Jag kan säga, för Kronofogdens del så har ju vi ställt oss negativa till att betala ut direkt till en 16-åring. För det innebär också att vi kommer att rikta kravet mot den här 16-åringen. Så vi bedömer det som en stor risk att man då kan hamna med sin skuld hos Kronofogden med betalningsanmärkning. Och den risken tycker vi är större och värre än känslan av att jag får hantera och lära mig mina pengar. Så det är vår inställning till den frågan. Men självklart, kan man koppla en sån utbetalning med någon form av lärande, visst, då kan vi nog mjuka upp oss i den frågan, det tror jag. CSN, vi har precis i dagarna formulerat färdigt våra synpunkter på det. Jag vet faktiskt inte om det är klart än. Då har vi, jag tror att vi får passa på den frågan. Så någon informationskampanj är inte, någon gemensam informationskampanj är inte riktigt färdig, utan vi håller precis på att färdigställa vårt remissvar. Det är ett omfattande svar som vi har där. Nu ska vi se, var det någon mer som vill in och ställa frågan nu? Amen. Ja. Amen. Jag ser nog, som förälder ser jag nog inte problemet. Alltså jag för ju över de pengarna till mina barn ändå, och de får känna samma sak. Det är bara det att de inte går direkt till kontot. Då har jag ju som förälder ändå ansvaret, men jag förstår inte riktigt om det skulle påverka känslan av att det här är mina pengar om det går via föräldrarna. Det vore intressant. Eller om det går direkt i kontot. Konsekvenser blir samma. Fast ansvaret ligger på föräldrarna. Emily? Ja, vad jag skulle säga, det är ju så här att om jag hade fått det direkt i kontot, så hade ju då det här brevet om skulden gått till mig. Jag som 16 år, jag skulle förmodligen liksom försökt att undanhålla det här för mina föräldrar så länge det går. Vilket då skulle gjort det värre och sedan värre och värre. Till slut liksom står man där vid Kronofogden som 16-åring. Så jag tror att det är bättre då att det går via föräldrarna, så att det är de som får brevet att oj, nu har ditt barn skolkat lite för mycket, så nu kommer vi dra in liksom, och du måste betala det här beloppet. Amen. Perfekt. Maria, ville du ställa en fråga också? Jag tänkte på en sak som kopplar lite grann till det, att studiebidraget är ju ett stöd som kopplar även till andra familjeförmåner som bostadsbidrag och flerbarnstillägg. Där kan jag då som kopplat till de frågorna innan se en viss farhåga i att, eftersom det får en påverkan på en annan myndighet också. Och då är min nästa fråga, hur har ni kopplat på Försäkringskassan i samarbetet mellan CSN och Kronofogden? Nej, det är precis som du säger. Att det gäller att andra bidrag kan påverkas. Och det gäller ju både bostadsbidrag och underhållsbidrag. Och det är ju på grund av att en ungdom den 18-20 år räknas ju som barn om man fortsätter studera på heltid. Och det gör man ju inte om man då annars räknar man som inneboende. Och då gäller ju lite andra regler. Så visst är det ju så naturligtvis att det här studiebidraget bidrar ju även till familjens försörjning i många fall.
Vi har ju inte just nu något konkret samarbete med Försäkringskassan, men som svar också på tidigare fråga så är det ju så att när vi vet vad det blir av det här förslaget, vad man kommer att besluta om, så självklart så kommer det innebära att vi måste titta extra på det här med informationen som går ut då till familjerna då redan vid 16 års ålder. Och det gäller ju skolorna framförallt som informerar som når alla. Men även CSN måste ju se över sina informationskanaler hur vi går ut om det här. Men visst, det påverkar andra bidrag och framförallt då Försäkringskassan. Så det måste vi fundera på. Stort tack. Nu ska vi dra på med en liten övning här där vi ska visa hur den här hanteringen påverkar rent ekonomiskt en elev eller en familj. Karin kommer över och ska hjälpa till. Känns tryggt. Hur högt är studiebidraget idag? Är det någon som i publiken som har koll på det eller? Du i keps, har du någon bra gissning? Ja? 1050, alldeles riktigt. Så är det så att man, Lena, hur går det till det här då? Då får man, om man får ett återkrav så är det då på hela beloppet. Det kan vara flera belopp också. Det kan vara egentligen allt från ett halvt studiebidrag till flera månaders studiebidrag. Det här beror ju helt på när skolan rapporterar till oss om frånvaron. Och där har vi ju naturligtvis ett önskemål om att skolan ska rapportera så tidigt som möjligt för att inte återkraven ska bli så stora. Men vi leker nu med att det är ett studiebidrag för enkelhetens skull. Då. Så är det på 1050. Och vad händer då om inte eleven eller familjen svarar oss? Utan då skickar vi en påminnelse. Ja, egentligen har du tre möjligheter på att betala innan det går så långt som till kronofogden. När du har fått ett återkrav så får du det på hela summan. Och då är det ju studiebidraget plus då en expeditionsavgift på 100 kronor. Sen löper ju ränta naturligtvis på det här beloppet också. Men det går jag inte in på nu. Men du får ju en... första gången du får det så betalar du direkt då så händer det inget mer. Betalar du inte då så får du en påminnelse och betalar man inte då så får man ju sen ett krav. Och det är ju steget innan då som vi ansöker om indrivning hos kronofogden. Så det går rätt fort där. Man måste betala rätt snabbt innan det går över till kronofogden. Ja, påminnelsen skickas ju ut månaden efter. Mm. Och betalar man inte då så går ju kravet ut med förfall och dag och ytterligare månaden efter. Mm. Så då har ju en tid på det ändå att betala innan det börjar bli dags för kronofogden. Och då är vi i det läget, tråkiga läget och som en hel del personer hamnar i, att det här återkravet då som CSN har beslutat om puttas över till kronofogden. Mm. Och vad händer då, Karin? Ja, så kan man inte betala då, för nu är ju skulden uppe i 1150 då hos CSN. Och kan man inte betala, då går det över till oss. Och vi måste då börja med att fastställa den här skulden, heter det. Och det innebär att CSN lämnar in en ansökan om betalningsföreläggande till oss. Och betalar man inte då eller protesterar mot det föreläggandet, då fattar vi ett beslut som heter utslag. Och då ökar skulden. Med hur mycket då, tror vi? Ja, precis. Det är den här processen eller hela hanteringen som kostar en viss summa hos kronofogden. Är det någon som har någon begåvad gissning om vad den här processen kostar? 500 har vi bjudet. 375. Brukar man inte höja buden? Nej då. Karin, vad ligger den på? Ja, det innebär att skulden ökar med 680 kronor. Så att först ska vi då, du skulle vara kronofogden. Så först då så har vi en skuld på 1150. Sen behöver vi 680 kronor. Och nu har jag gjort jättefina pengar här, men jag gjorde inga 20-lappar. Så vi får avrunda lite. Så, då är vi uppe i lite mer pengar nu då än din skuld där och CSN. Men nu är det ju inte nog med det här, utan antagligen vill CSN att vi också ska undersöka om den här eleven har några tillgångar så att vi kan betala skulden då. Och då ansöker CSN om verkställighet och då ökar skulden igen. Nu behöver vi en gissning till då. 600. Nej, men... Här har vi någon som har det måste vara inside information här. Så, nu börjar vi bli klara. Så att nu har alltså skulden då
ökat från 1150 till 2430. Så att den växer alltså ganska snabbt bara i den här växlingen. Så att hade man inte möjlighet att betala där borta, så bedömer vi att då har man inte så stora möjligheter att betala när den kommer till oss heller. För nu är den så pass mycket dyrare. Sen i samband med att vi fattade det här beslutet som heter utslag. Det är en sån här uppgift som kreditupplysningsföretagen hämtar från oss. Så det innebär att vid den tidpunkten så fick du en betalningsanmärkning. Och den här anmärkningen innebär ju att du får svårt att hyra en lägenhet. Det blir antagligen nej på mobilabonnemanget. Det kan vara svårt att ta mindre lån, handla på kredit och så vidare. Så att i princip kan det bli ganska tufft att försöka flytta hemifrån. För det vill man ju, slippa föräldrarna ett tag. Så att min reflektion i det här, det är ju att den här kontakten och försöket till uppsökande verksamhet som CSN gör för att få kontakt med ungdomarna här borta när skulden är så pass liten, den är alltså guld värd för ungdomarna. Så totalsumman, vad blev den? 2430. Nu är det här ett, ja, det är ungefär där det hamnar. För då antingen en omyndig person eller en person som har fyllt 18. Så att det kan bli, eller det kan ju antingen vara familjen då, eller eleverna som påverkar. Tjejer, är ni överraskade över att den här summan, eller? Ja, framförallt tror jag att ska man vara som, om man säger att nu ska man skulle få sitt utbrak som 16-åring, tror jag inte man vet om att det ska höjas i de här summorna. Och likadant när man får dem när man är 18. Jag tror inte att vi är så medvetna om att det faktiskt blir, men just att ja, Kronofogden är ett samarbete med dem, att det kommer en påminnelseavgift, att den kommer till, jag tror inte folk vet om det. Och att det går så här pass långt att det blir de här stora summorna. Och speciellt om man har man aldrig betalat en räkning och sen kommer man ut och får den här skulden först om man gör sitt studentliv. Ja, och vi, när vi tittar och gör vår utredning då av om eleverna har några tillgångar, så är det ju sällan vi hittar några tillgångar. Så det blir alltså inte, det är inte så vanligt att vi kan driva in de här pengarna, för eleverna har inga tillgångar av något större värde som vi kan omsätta till att betala skulden. Så att det vi får höra om senare, det är den här uppsökande verksamheten då, när skulden fortfarande är hos CSN, och hur den då har fungerat när det gäller att få in betalning. Precis. Stort tack. Nu ska vi se. Nu vill kan vi lägga. Har vi en fråga här? Om den här, om eleven så att säga har blivit av med studiebidraget i september, sen sköter han sig, kommer tillbaka så har närvaro oktober, november. Får han under tiden han ligger med skuld ut sitt studiebidrag? Nej, studiebidrag det är stoppat så länge man är borta. Och det är ju skolan som då rapporterar till oss när eleven är tillbaka i studier. Och förhoppningsvis då kan man ju avräkna då studiebidraget mot kommande månader. Men det är ju stoppat så länge man är borta, så det är ju inte förrän vi får ett okej på att man är tillbaka som det går ut igen. Men om man har närvaro så kan man så här beta av de här 2 500. Absolut. Ja. Det finns, den möjligheten finns ju alltid. Precis. Ja. Okej. Vi ska komma in på det nya arbetssättet. Ja, precis. Där Lena ska beskriva lite grann hur har det här gått till, det här gemensamma arbetssättet för att försöka förhindra att det blir 1700 personer varje år som hamnar hos Kronofogden. Och det är utifrån just det vi har beskrivit med att det är stora konsekvenser för en ung person att hamna i den här situationen. Och framförallt att få den här betalningsanmärkningen och att skulden blir stor. Och den växer ju hela tiden så länge den ligger obetald naturligtvis med ränta och avgifter. Så därför så gör vi så att vi ringer upp alla som har ett obetalt krav alldeles innan vi är på väg att överföra till skulden till Kronofogden. Så ringer vi upp alla ungdomar och det är ju för att vi gör 3 kontaktförsök och då ringer vi på olika dagar, olika tider. Och när vi förhoppningsvis då får kontakt så tar vi om varifrån vi ringer och att ungdomen har en skuld
och att vi ringer för att vi vill försöka komma överens om hur den här skulden ska kunna betalas. Ofta så handlar det om då naturligtvis att vi gör upp en betalningsplan om man då inte har möjlighet att betala hela summan på en gång. Och annars så är det så, om man inte kan betala och vi inte kan komma överens om betalningsplan, så informerar vi också om nästa steg, vad som händer hos kronofogden om man inte betalar här då. Sen är det ju så alltså att vår första och egentligen mest kännbara erfarenhet som vi mötte när vi har börjat med det här, så är det ju det här att vi har ju svårt att nå målgruppen. Som ni hörde i inslaget, radioinslaget från början, och också vad Amanda och tjejerna här säger, så har man ju en tendens att inte svara på okända nummer. Och det är inte så att det är okänt nummer, så det står okänt nummer i displayen. Vi har ju ett nummer där, men man vet inte vem det är. Vem som har det numret. Och det räcker för att inte svara dem. Så att det är ju många som antingen trycker av oss frekvent eller låter det ringa ut helt enkelt då. Och här måste vi ju titta på alternativa kontaktvägar, och det gör vi ju naturligtvis då, där sms kan vara en sån del. Och tittar vi lite grann på resultatet, om jag börjar visa den här bilden, så är det ju faktiskt så att det här är ungefär 2000 som vi hade i urvalet som vi skulle ringa till. Och av dem så når vi alltså bara 42%. Och 58% av dem som vi skulle vilja nå får vi inte kontakt med. Och det är naturligtvis bekymmersamt. Och vi tror ju att resultatet och de siffror jag kommer visa nu skulle vara ännu bättre om vi lyckas nå fler. För tittar man på en av de effekter som vi vill uppnå, så är det ju ganska tydliga resultat. Att i den grupp, det här är ju på ett helt år då, i den grupp där vi har fått kontakt med eleverna, så överför vi 15% till kronofogden. Medan vi är då uppe i 51%, så lite drygt hälften av dem vi inte får kontakt med får också sin skuld överförd till kronofogden, med de konsekvenser som det innebär då. Och tittar vi på inbetalningar, för precis som ni sa här tidigare, så är ju naturligtvis målet att vi ska ju få tillbaka de här pengarna som har gått ut felaktigt. Och även där ser vi ett resultat på att där vi har haft kontakt med eleverna, så får vi också inbetalning i högre utsträckning än där vi inte nått fram dem. I de här staplarna och diagrammen så finns det även en beige färgad stapel, och det är ju de som vi valde bort, som vi inte har ringt till, utifrån att det finns ju faktiskt de som antingen betalar direkt eller själv tar kontakt med oss och får en betalningsplan, och de har vi ju inte ringt upp då. Men just den här skillnaden mellan de vi får kontakt med och de vi inte får kontakt med, så är skillnaden stor. Vad säger eleverna eller föräldrarna när CSN kontaktar dem då? Ja, alltså ungdomarna som vi får kontakt med, vi ringer ju inte till föräldrarna, vi ringer till ungdomarna själva och de som har fyllt 18, för det är där vi ser att konsekvenserna blir så stora, och det är just den dåliga starten i vuxenlivet. Men responsen är jättegod. När man väl förstår vad vi vill, att vi faktiskt vill hjälpa till, så är responsen väldigt god. Man blir glad och tacksam över att man får den här chansen att kunna betala, och många bekräftar ju den bilden att man har ju inte riktigt koll på konsekvenserna, vad som händer om man inte betalar. Så där tycker vi också att vi uppnår ju den effekt vi vill, att vi medvetandegör vad det innebär att ha en skuld. Men vad är så att säga den konkreta, vad är det som händer när man ringer? Vad är det betalningsplan som är den vanligaste? Ja, du kanske ska berätta vad en betalningsplan är för någonting? Ja, alltså att man kan få längre tid på sig att betala den här summan som en skyldig. Att man kan få några månader på sig att betala den då, om man har liten betalningsförmåga helt enkelt. För då har den här gruppen... Ja, så är det ju. Och det är ju så, för att kunna bevilja en betalningsplan så måste man både kunna och vilja. Det ska ju, så det man gör i praktiken är att man delar upp den här 1050 i flera olika delbetalningar? Ja, beroende på då vilken summa man har fått återkrav på naturligtvis. Men i vårt exempel då så 1050. Och har man större återkrav så är naturligtvis betalningsplan ännu mer välkommet. Då är summan större. Så, att, så är det absolut. Och man bekräftar ju också den här bilden av att
man tror liksom att mamma och pappa fixar det här, även om man har fyllt 18. Att den uppfattningen råder ju. Eller att man tror att, ja men jag pratade ju med skolan, jag sa ju, ja, si och så. Eller jag sa att jag inte kunde betala. Då tror man liksom någonstans att då löser det sig genom det. Vi kan ju ta den frågan på en gång, tjejer. Ett sms, skulle det vara en bättre väg att nå fram? Eller vad, hur tycker ni att myndigheterna ska jobba för att ha kontakt med ungdomar? Jag tror att ett samtal är, får man få kontakt via ett telefonsamtal tror jag faktiskt att det är det bästa. Men att svara inte den här personen eller ungdomen tror jag kanske ett bekräftande sms. Att det skulle komma efter att de har faktiskt, att man får upp att det är CSN som har ringt. Att det kanske får upp ögonen lite för att det här kanske är något viktigt ändå. För de flesta, jag tror det kanske av ren rädsla eller även en trend att man inte svarar på samtal eller ett dolt nummer. Eller bara ren rädsla. Man vet ju inte. Det är ju individuellt från person till person. Mm. Men får man ett form av bekräftelse, sms, att men det här ligger till avsändaren är CSN eller Kronofogden eller vilken myndighet det nu än är, så tror jag att man kanske får upp ögonen för det på ett annat sätt. Mm. Ja, blir det sms? Ja, vi hoppas på det. Vi jobbar ju på det, naturligtvis. Vi har faktiskt även provat att skicka mejl några gånger när vi inte har lyckats få kontakt efter de här tre gångerna för att se om vi får respons. Och vi får faktiskt mer respons än vad vi trodde. Men jag tror att sms är en ännu bättre väg att gå. Alltså att vi måste utveckla våra kontaktvägar, absolut. Uppringningen fungerar bra, fått bra kontakt med ungdomar, gett bra effekter också för staten, som kanske inte är huvudsyftet här, men det är ju förstås en viktig del i det. Om ni skulle ta och summera effekten av den här myndighetssamverkan som CSN och Kronofogden har gjort. Alltså det, konkret, Lena, vad ser du för, vad är de viktigaste effekterna? Nej, men kort sagt så är det ju det. Det här att vi överför färre skulder till Kronofogden. Men jag skulle också vilja säga att det är en bra effekt också det här att man ökar kunskapen om vad som händer när man inte betalar. Men inte bara när det gäller CSN-skulder utan skulder överhuvudtaget så är det ett bra tillfälle att prata med ungdomar om hur viktigt det är att tidigt ta kontakt om man hamnar i betalningssvårigheter. Och det gäller ju från vilka skulder man än får sen som vuxen, för att man hamnar i ett ansvar som man inte haft tidigare, och det är jätteviktigt att man förstår det och förstår konsekvenserna och vikten av att ta kontakt om man inte kan betala. Sen tror vi också att genom att vi söker upp och ringer upp ungdomarna och visa att vi vill hjälpa till, så tror vi att vi avdramatiserar lite det här med att ha kontakt med myndigheter, för det kommer man att ha i vuxen ålder. Och har man förhoppningsvis då fått en positiv kontakt via CSN, där man ser att det är inte så farligt att ringa, så kanske det också borgar för att man nästa gång faktiskt vågar ta kontakt även om det är en annan borgenär då. Okej. Vad ska ni göra i fortsättningen då? Måste väl dra det här vidare nu då? Öka tempot antar jag. Eller ska vi fortsätta jobba som ni gör nu, eller vad är tanken med just den här gruppen? Ja, vi kommer ju fortsätta. Det är som vi sa inledningsvis att det här är en permanent verksamhet hos oss nu. Och vi ringer ju varje månad, vi ger oss ju inte. Utan vi ligger på och ringer. Vi ringer ju även en annan grupp på CSN. Och det framkom lite grann i radionslaget också att även förstagångsbetalare på studielån ringer vi som hamnar i betalningssvårigheter, och då har vi ju en målgrupp som vi har sträckt ut från 18 till 29 år. Och det är utifrån att vi vet att det är den åldersspannet som flest skulder från CSN överförs till Kronofogden. Ja. Och därför tycker vi att det är viktigt att vi även uppmärksammar dem på vad man kan hamna i för svårigheter. Okej. Jättebra, Lena. Jag skulle vilja fråga tjejerna lite grann också. Det är jätteintressant att ha det här, så vi får lite kött och blod och lite bra input här. Det här allmänna kontakten med en myndighet. Har ni överhuvudtaget haft någon kontakt med någon statlig myndighet, eller hur funkar det för er? Ja, när man tänker efter så här. Jag från och till, men samtidigt inget vardagligt. Det är ingen vardaglig kontakt man har. Det är det ju verkligen inte. Och sen tror jag folk, eller vi ungdomar kanske inte, vi behöver väl inte på samma sätt ha den här kontakten. Och att det kanske blir någon form av rädsla eller något nytt helt enkelt att få den här kontakten, vilken borgenär eller myndigheten nu än är.
För det kommer ju bli kontakter med statliga myndigheter under hela livet. Det blir ju Försäkringskassan och Skatteverket och allt möjligt. Precis. Nej, jag tror det är viktigt också. Viktigt kanske att skolan, eller i vår utbildning, att vi kanske blir mer informerade om det. Mm. Och om hur vi ska ha kontakt och vilka, för man vet ju liksom det, vilken hjälp vi kan få utav det. Som du sa förut, det är ju inte, det är inte för att ringa för att vara jobbig eller för att vara elak. Det är ju faktiskt en hjälp. Mm. Och det är vår hjälp. Mm. Ulrika, hur den här utbildningen i privatekonomi och hur man håller ordning på sina stålar varje månad, hur funkar den i skolan tycker du? Framförallt för de som går ekonomi så tror jag att de lär sig ju direkt hur man ansvarar för sina egna pengar, sina egna konton och så. Jag har gått sammedia och jag har inte haft någonting att göra med ekonomi förutom när jag hade UF-företag. Och det var först då som jag kom i kontakt med bankkonton, debit och kredit och alla de där termerna. Och då kände jag att men det här är verkligen någonting som man behöver kunna. Och jag tror att skulle vi lär oss redan från första året i gymnasiet, så tror jag att det skulle vara mycket, mycket lättare när man väl, om man väl hamnar hos kronofogden, att hantera det. För då förstår man att ja, men betalar jag nu så händer ingenting. Men betalar jag inte, då kan det få konsekvenser. Hade jag blivit uppringd av CSN eller kronofogden, då hade jag nog blivit ganska skraj faktiskt. Nej, men jag hade det, för att då hade jag tänkt liksom, nej gud, nu ringer de mig, vad är det här? Nu svarar jag på alla nummer som jag får, så det är väl ändå bra. Men jag tror att jag personligen hade blivit ganska förbluffad, eller vad man ska säga. Mm. Ja. Men hur, om du får ett brev, då blir du inte så förbluffad, eller? Då kanske du hamnar i papperskorgen istället, eller vad? Hur ska vi göra? Ett brev känns ju mer formellt. Mm. Det är väl den här personliga kontakten som blir, man blir så chockad. Jag skulle bli lite chockad. Mm. Men hade ni väl förklarat vad det gäller, så tror jag absolut att jag inte hade känt lika, liksom, känns lika skraj. Mm. Emily, regelverket, alltså hur det här går till med att ett studiebidrag kan gå så långt så att det hamnar hos kronofogden. Hur tror du att den kunskapen är bland era polare eller era kompisar ute på skolan? Alltså, jag tror inte att det är många som vet om det faktiskt. Jag tror att det är bara så här, ja, men det blir bara indraget, sen händer det inget mer. Jag tror att det är så många tänker, det är ju det jag hör. Liksom, bara, nej, men det kommer bara bli indraget. Man vet inte att man ska betala tillbaka eller något sånt där. Det är bara, nej, men det blir indraget. Vad gör det liksom? Mm. Så det finns ju sådana som skolkar för att de inte vet effekten av ett indraget studiebidrag. Så tanken som vi var inne och diskuterade förut, att CSN tillsammans med skolorna ska bli bättre på att informera om det här, det kan vara en lösning, eller? Jag tycker också, ja, det tycker jag verkligen. Och när jag tänkte på utbildning, Ulrika sa att hon går sammedia. Jag gick faktiskt ekonomi, och vi redan i ettan så började vi lära oss om företagsekonomi, och vi gick ganska mycket in på privatekonomi, och vi läste om och lärde oss om. Ja. Hoppas det inte vi var fortsätter. Någon dyr. Nej, jag hoppas inte. Det var ingen. Vi löste det. Nej, men då fick vi också kunskapen om privatekonomi. Vi jobbade mycket med kronofogden innan vår affärsjuridik och allting också. Mm. Så vi blir faktiskt väldigt medvetna om det här. Och det kanske skulle varit någonting som alla linjer skulle få ta del av. Precis. Jag skulle tillägga där som vi gärna vill titta vidare på också. Det är ju precis det förhållandet att när man börjar på gymnasiet, då är man ju 16 och studiebidrag går till föräldrarna. Sen händer det ju någonting där att man fyller oss 18 då, under studietidens gång. Och där är ju informationen inte så heltäckande, om man säger så, till ungdomen själv. Vad händer när jag faktiskt går över från att vara 17 till 18? Mm. När jag blir betalningsansvarig för ett eventuellt återkrav då, efter skolk. Så där tror jag vi kan gå vidare och tillsammans med skolorna öka informationen just för ungdomen. För jag tror de flesta skolor jobbar så att man informerar när man börjar gymnasiet på ett föräldramöte. Mm. Och då kanske, dels kanske inte alla föräldrar där. Och även om föräldrarna är där, så kanske inte ungdomarna själva är där. Och att man drar den här kopplingen till det, att jaha, okej, det de berättar nu för mamma och pappa, det kommer att hända mig när jag fyller 18. Så att där tror jag att vi har mycket att göra, att just förklara vad händer när man blir myndig. Jajamän, bra. Hur är det publiken? Är det någon fler fråga? Här kommer det frågor, jajamän. Vad vill du fråga ute på kanten här? Jag undrar, de som ni kommer i kontakt i, de betalar sin skuld efter ett tag och så. Hur många av dem får skulder sen igen? Eller
som de får problem att betala framför allt. Så att det blir återkommande kontakt. Ja, det kanske du ska svara på kronofogden, men vi vet ju ofta det, säger ju kronofogden, att om CSN, om vi är först in med en skuld, så är ofta tendensen att det ramlar in fler skulder sen. Det är inget bra tecken att hamna med en skuld hos CSN alltså. Andra frågan. Hej, Lina Hultqvist från Sveriges elevkårer. Först så vill jag bara säga så här, jag tycker att det är lite oroande om att vi pratar om att elever inte skulle komma i kontakt med myndigheter, med tanke på att de är i skolan varje dag och utsätts för myndighetsutövning en gång i halvåret när de får betyg. Så det tycker jag vi ska börja med att prata om, att det finns också ett problem om att det inte är samma samverkan med myndigheten som skola som det finns mellan andra myndigheter. Sen så vill jag fråga er om ni har upplevt det. Jag förstår att ni har ju gått i GY11. Och i och med GY11 så kommer också starkare krav på just närvaro i skolan. Jag tänkte fråga om ni har upplevt att det har varit hårda krav på just att närvara i skolan. Och att, ja, men att det har varit fåtal timmar som man får vara borta innan man får liksom prickar eller så från lärare. Mm, ja, jag tycker på senare år har det varit mer en stor oro nästan bland eleverna. Och det har varit som Emily sa, man vågar knappt vara sjuk borta från skolan och just den här frånvarotimmarna, det går på procent. Och jag vet att jättemånga elever går in och kollar, måste in på Dexter och kolla procenten. Jag har så här mycket procent i frånvaro. Sen är det väl, det är också en individuell fråga mellan person och person, hur mycket man är borta, om man rest eller. Men det har varit, jag tycker på senare år och sen vi började ettan, så då blir det verkligen det här med frånvaron. Det är rädsla, tror jag. En osäkerhet och någonting som man kanske inte har koll på, som man ska ha. Mm. Emily, nej. Nej. Bra, ska vi se. Ja. Du hade en fråga till. Tror du får bli sista frågan. Jag hade bara, vad ska jag säga, jag jobbar inom skolan. Det intressanta är ju så att säga, barnbidrag får du utan någon motprestation. Studiebidrag, jag brukar säga, gymnasieskolan är ju frivillig. Det är ingen skolplikt längre. Den är frivillig. Men CSN ställer krav på att du ska vara närvarande. Och då får du ut ett studiebidrag. Så att resa någonstans, nej. Loven. Loven, för studietiden är viktig. Så det är liksom, allting hänger ihop. Så att man inte tror det är en månadspeng. Utan det här, det är som att jag går till jobbet. Jag kan inte säga till chefen, nu vill jag vara ledig ett tag. Det får du inte, jag åker i alla fall. Så att vi tränar ungdomarna på att det är faktiskt en motprestation att du får ut ditt bidrag. Så är det absolut. Känns tryggt att du har förstått regelverket till fullo. Ja. bra! Ja. Stort tack, Karin och Lena. Ville du skicka med något? Men jag tänkte bara få göra ett medskick från Kronofogdens sida. Och det är att vi ser ju fram emot att få fortsätta med vår samverkan till andra myndigheter också. Ja, som levererar många ärenden till oss. Så att vi jobbar med Transportstyrelsen nu och där finns bland annat körkortsavgifter. Det brukar dyka upp sådana problem från moppeåldern, om man säger så. Och vi kommer till hösten också att samverka med Försäkringskassan. Så att vi kör vidare på samverkansspåret och sen här utanför när ni går ut, som av en händelse så har jag med mig då material från Kronofogdens lärarrum där vi försöker inspirera gymnasielärare och högstadielärare att undervisa i privatekonomi och speciellt situationen flytta hemifrån. Jättebra. CSN kan också bidra med information här nere. Alla är hjärtligt välkomna att prata med tjejerna här. Och med mig också förstås. I tältet utanför här. Jättestort tack till er allihopa som har varit med här idag. Jag tror att vi tar och bryter den här seminariet därmed. Tack ska ni ha.